Åh jävlar, det är hur mycket som helst. Wow. Alltså, det har inte varit en stor jävla sten här någonstans. Om man går upp här kanske man kan se vart vi är. Okej. Okay. Där är det, ja. Vi bor typ där borta någonstans, right? What the fuck, det där är en grotta som heter Duga också. What? Vi gör det här, brinner det. Har den här byn någon jävla kista då? Det kanske den har. Men bara skit. Har vi inte någon smed eller något som har något säkert bättre? Lite emeralder kan man väl ta. Här har väl smeden eller något. Just det, han har ju ingenting. Hej. Men wow. Vi måste ju bestiga ett berg, eller hur? Man kan ju inte ha ett sånt här berg och inte bestiga ett av dem. Det berget ser ju ganska lite ut. Det ser typ ut att vara det högsta av dem. Har jag något ben? Nej. Icke. Har du provat att bli din natt igen? Kan vi lika gärna sova? Wow. Och det kommer vara ett projekt alltså att ta sig upp där. Oj. Oh, jävlar vad det har runnit lava här. Han rippt den skogen alltså. Bara, hela grejen rider ut i lava. Då har vi i alla fall ett ställe att värma oss på ifall vi skulle bli kalla. När vi bestiger det här berget. Coolt. Åh jävlar, det är hur mycket som helst. Wow. Okej. Men vi har ett mål i sikte. Det har varit ett tvåtoppat. Det är precis som Kebnekaise ju.
Ja, och vi har en sydtopp. Här är sydtoppen. Och där är nordtoppen. Som legit ligger åt nord. Och är lite högre. Det är precis som Kebnekaise det här ju. Vi besiger Kebnekaise i Minecraft. Jajamän. Huh. Är det det högsta berget då? Det ser ut att vara det också, right? Woo! Let's go! Då måste vi ju sätta en flagga här. Eller liksom, ja. Whatever we can, liksom. Det är en flagga. Så. Den 3, nej, jag menar den 26 mars 2023 så blev Läck den första man att bestiga Kebnekaise i Minecraft. Jävlar vad bra man ser härifrån. Kan vi pinpointa vart vi bor? Det måste vara att det där är kullen. För så här, det är det vi ser när vi kollar ditåt hemifrån. Så det där är kullen som vi bor bakom. Och då borde man typ kunna se kanske det vid Pillager Outposten. Eller den borde vara typ där någonstans. Huh. Det där blir kanske lite högre. Men vad cool. Alltså jävla mycket glaciärer det är här. Det är liksom så sjuka jävla berg. Och så har du hela den här ridgen där. Åh nej! Du skulle inte skadas. Stackars fågel. Den TP'ar rakt in i geten. Vad fan. Nu kommer jag inte våga hålla mitt svärd ens. Åh, är det en iglo där? Oh my god, vad ballt. Här liksom. Det är som en toppstuga till Kebnekaise. Det är ju perfekt, vet du. Åh nej! Åh, det här är sån snö. Ho, ho, ho! Kallt, kallt. Har vi så att vi kan... Ja. Vi kan konvertera den här grabben. Men varför är du inlåst? Är det du som bor här och bara låst in dig själv? You're now free to leave. Ska du... Ja, kolla, du kan bli... Leather worker. Det var inte vad jag trodde att du skulle bli. Jag trodde du skulle bli sån här... Som håller på med... Kyrk... grejer. Jag skulle nästan vilja brygga en healing potion till min fågel. Men jag kan inte göra det. Jag behöver glittering melon. När blir han sig själv igen? Ejo! Välkommen ut, kära vän. Vill du bli sån här då? Är det vad som händer nu? Jajamän! Kalla! Okej. Här är mer kallsnö. Kallsnö, ja jo. Åh jävlar! Nu sjönk jag ner hela vägen till helvetet. Det var djupsnö. Kan jag ta en till potion. Och springa en bit. Nej, för nog gå runt det här berget alltså.
Jag känner inte riktigt igen mig. Det här var inte alls rätt. Wait. Här bor jag ju inte. Men det borde vara typ hitåt då. Ja, för så här, ja, så nära några berg var jag ju aldrig. Jag vet inte riktigt hur det skulle gå till. Här tycker jag att jag känner igen mig ändå. Här är det berget jag är van vid. Nu ser man ingen... Jo, man ser Kebnekaise där borta ändå. Lite svagt i horisonten. Hem, ljuva hem! Fan, vad gött! Om vi går in här så får fågeln komma hit på något sätt. Där kan du få sitta. Och inte bredvid hunden, han kanske äter upp dig. Alltså, man skulle vilja ha typ... En liten fågelleksaksgrej här inne. Kan man typ bygga... Någonting med kvistar. Som en fågel kan trivas vid. Kan du sitta på ett sånt? Det är sjukt om det går. Men det ser ut som att du kan sitta på ett sånt i alla fall. Hur får jag av mig honom från mig då? Kom igen. Nej, okej. Han får vara med då helt enkelt.